Vi tar en titt på lite fler sådana kungliga ögonblick. Pappa, jag tycker det är väldigt mysigt. Visst är det mysigt? Jag glömmer svenska, men det är svårt. Priset! Året Tolo går till författaren Jonas Gardell. Vad säger tomten när han kommer in? Det finns lilla barn. Ja. Han säger att det finns det. Ja. God jul! God jul! God jul! Ja, ögonblick vi minns. Johanna, du som jobbar med detta till vardags och följer dem så flitigt. Vad har du för sånt moment? Och du måste välja ett. Ja, men då skulle jag säga prins Carl Philip och Sofias förlovning. Ja. Ja, det låg ju i luften att de skulle göra det, men det var ändå lite av en överraskning, tycker jag. Det var det också en sån här blixtgrej? Men precis. Hovet skickade ut ett pressmeddelande, men det stod ingenting om förlovning, utan det stod att det skulle vara presskonferens bara någon timme senare på slottet. Jag hastade dit fredag eftermiddag, redo att gå hem egentligen. Och sen så kom de ju ut där från på Logården och höll presskonferens. Och det var så otroligt öppet. Och de pussades ju till och med öppet. Det brukar de ju inte göra. De brukar ju vara ganska stela kring det. Ja, du var jippie. Ja, precis. Jag bara, ja, äntligen.